akvariefisk äter man. Du behöver ingen fisk, du har ju delfi. Nej, det är ingen fisk det. Nej, men det simmar i vattnet. Men du, kommer du... Nej, delfi, lägg av. Kommer du... Nej, delfi, vad gör du? Han pussar dig. Nej, han puttar mig. Nej, han pussar dig. Nej, puss... Nej, delfi, fy! Dumma! Men vet du vad? Kille, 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 kille. Nej, delfi! Och du tar på... Va? Vad var det du skulle säga? Dansk jävlar. Kille, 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 kille! Nej, delfi! Dansk jävlar! Oj, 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 dum nu. Så... Han får inte reta, Anki. Kille, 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 kille. Nej, titta. Ja. Kommer du... What the fuck? Kommer du ihåg när vi var och fiskade med Jim? Ja. Jim med. Jajamän, det är jag. Där är han! Är det du som är Jim? Ja. Vi ska få cirkla med dig. Ja, visst. Vad bra! Hej då, tjocka gubba! Kom då, tjocka gubba! Nu är vi på väg ut till våra fiskeredskap. Nu har vi en massa fiskeredskap, en massa nät. Vi ska ut och titta i om det har simmat in någon fisk. Nu har vi en massa fiskeredskap, en massa nät. Vi ska ut och titta. Nu har vi en massa. Nu har vi en massa. Nu har vi en massa. What again? Say what again? I dare you. I double dare you, motherfucker. Fiskarna i havet. Titta, där kommer flagga. Vad är det, Jim? Det här, det är ingen fisk, det. Den flaggan, det såg jag själv. Jim. Inte störa honom nu, flaggan. Jim! Ja. Var är fiskarna? I havet. Svenska vakttorn. Med plutonium tvingar vi dansken på knä.